Typ det närmaste skräckspel jag har spelat är väl typ Arma 3. För Arma 3 är ju typ mitt all time favorite spel. Och det brukar jag spela på natten. Alltså på en nattserver i spelet. Så det är kolsvart. Och så, för du kan ju ha night vision. Men då är det ju inte så. Så jag brukar spela Arma 3 utan night vision. Det är väl typ så nära ett skräckspel jag har kommit.